Hallå mina vänner. Så att det är fett bra med er. Med mig är det riktigt bra. Jag är ute på någon expedition Vildmark här. Alltså, jag vet inte, jag tror vi är rätt högt upp. Och jag tror vi är rätt så nära vår destination. Jag håller på att köra uppdraget som vi fick i förra uppdraget. Eller förra avsnittet. I förra avsnittet fick vi något uppdrag som vi kör ut på. Jag vet inte, alltså bara vi skulle upp högt. The place beyond the spruces. Och ja, jag tror vi är på väg. Vi var på väg dit. Nu är vi är lite dålig ställe att fastna på. Not gonna lie. Det här. Välkomna tillbaka till avsnitt. Hoppas allt är bra med er. Ni kan inte ha fastnat här alltså. Är det gegga där bak eller? Jag tror det. Åh nej. Inte tippa. Kan vi vart. Oh my lord. Vänta. Vi behöver lösa det här. Trädet där bak. Kan vi vincha oss dit eller? Sätt vinchen där bak. Vincha där. Nej. Sorry Greta. Kan vi. Kom igen. Trädet lever. We're good. Okej. Vi är. Jag är lite nervös. Alltså jag vet inte. Jag vet inte vad som händer med vägen. Finns det någon väg här? Ni ser, vi är. Ja, det finns en väg till vänster. Okej, ta en snabb vänster och så upp för vägen. Det verkar som att jag har kört hur långt som helst. Jag har kört här från garaget. Kört upp på vägen och pit vänster. Men vi fick det uppdraget i förra avsnittet. Och jag tänkte att vi skulle. Jag tänkte att vi skulle försöka klara det. Lättare sagt än gjort tydligen. Är det här. Jag tror det här är växeln. Eller vet du det? Vägen här förresten. Vi är inte i låga växlar utan vi är vanliga. Det är vanliga växlar. Åh nej. Är det trädet jag har kört över? Är det den som jag fastnar på? Åh nej, jag tänkte inte på att kolla. Åh, jag står på ett träd. Kom igen, det är okej. We can do this. Tänk att vi är någon sån här skördetröska i Amazonas. Alltså, som bara plöjer ner. Vi får låtsas att vi är en sån. Kanske går lättare. Kan vi. Ja, det här ska gå. Mina vänner, det är snowrunner idag. Vi har en bra dag framför oss alltså. För jag tänker att vi ska dra till garaget efter det här. Vi ska dra ner till garaget. För jag har fått massa kommentarer av er. Alltså jättemånga som bara är såhär, sälj dina bilar du har. Och jag vet inte ens om att vi har haft bilar. Jag trodde vi bara hade den här och Doris liksom. Men vi har tydligen. Kan vi vincha oss i. Jag vet inte vad jag vinchar. Jag vinchar någonting här. Men tydligen så har vi. Yes, det här är geni. Kolla vad bra det här går. Men tydligen så har vi. Snälla, sista biten. Kom igen, let's go. Så har vi i alla fall DLC-bilar i vårt garage. Och de. Kan vi vincha bara på den här igen alltså. Så länge jag kommer upp på geggen kanske går bra. Snyggt. Men de DLC-bilar kan man tydligen sälja. Jag vet inte varför vi fått DLC-bilar. Det kanske är sån här. Vi vet inte, fira ett år. Alla får gratis DLC-bilar något. Okej. Alltså jag. Det som tar oss upp för berget just nu mina vänner. Det är vinchen alltså. Det är Leonardo. Nej. Oh my god, hjärtattack. Okej, jag har läst det där då. Med vinchen. Tydligen så. Alltså det här spelet är så svårt om det är ny på det. Det är helt sjukt. Tydligen så kan man fixa en vinch som går att dra även när motorn är upp och ner. För alltså man kan ju inte starta motorn om man ligger på taket liksom. Alla oljor och allting är konstigt. Men det finns ju den en vinch som man kan använda även fast liksom man är som sagt upp och ner. Alltså jag vet inte, vad är det vinkeln som gör det så svårt för bilen att ta sig upp här? Eller vad är det som. Jag vet inte. Det är någonting som gör det jättejobbigt att komma på det berget. För det, alltså jag lovar, det var jättelätt för mig att köra upp hela vägen hit. Det är nu jag stöter på problem liksom. Kom igen. Här har vi det. Yes, let's go, vi klarar det. Yeah, the place beyond the spruces, this spot is beautiful. Ain't it? Ja. Alltså. Var det där det är det? Jupp, det var det. Jag skulle bara ta mig upp hit. Det var bara någon sån här. Något test. Oops, sorry. Okej. Ja, vi klarade det, I guess. Ska vi fira med en liten slide down berget, eller? Ska vi kolla hur vår tryck gör sig. Down Mount Chiliad här, liksom. Ja. Oj, sorry Greta. Ja, nej. Höger här. Ändå okej. Kunde varit värre. Där blev det värre. Nu. Är det här nej. Där tog vår resa slut alltså. Hade vi haft en sån här vinch som funkar även när motorn är död. Då hade vi kunnat dra oss ner här. Men
Ifall ni någonsin stöter på någon som ligger upp och ner på ett berg, it's me. Ifall det ligger lite skelett där kvar, be en bön för mig alltså. Åh, gud, vad har jag gjort? Jag skjutsade hem vår bil till garaget. Det var, fråga inte hur jag fick den från berget. Det jag tänkte kolla på den här då, är tires. För vi har highway tires på nu. Men de är offroad average och sen så poor i gegga. Så att de är dåliga i gegga. Det finns ju de här också som är bra offroad och average på mud alltså. Men sen finns det de här offroad, okay, de har vi inte fått än. De behöver vara level 4. Men på allterrängdäck då så kör de. Några som är good, de här är bra i mud. Är det, ska vi köra sådana som är mud good? Jag vet inte, 2500 kostar de. Vi gör det alltså. Eller innan vi gör det. Okej, innan vi gör det. Innan vi bara lägger ner alla pengar i världen i den här bilen. Ska vi kolla vår truck storage då? Här är de bilar vi har. Nu täcker min facecam precis. Men det är Caterpillar CT, ja, ni ser uppe. CT681 och en International HX. Jag vet inte, det är två typ så highway truckar. Det är heavy duty. Det här är en scout, det här är heavy duty. Vad trycker man? Trekant cell. 17 000 eller 172 000 eller vad är det? Så hej då, Uncle Scrooge. Earn 100,000 currency. My god. Varför har man fått de här DSC-truckarna då? Mycket kostar den här 78 000 cell. Bara okej, vi gör 250 000 alltså. Truck store. Kan vi gå in och kolla? Jag har läst jättemycket om, det är någon, jag vet inte om man kan köpa den alltså. Fleetstar, det är den vi har. Paystar känner jag till jättemycket. Pacific P12. Caterpillar. Explore world to unlock this truck. Vad finns det? Den här måste vi också, Hummer H2. Jag vill jättegärna Hummer, men den måste vi till också köpa. Det finns någon rysk truck som ska vara Azov. Är det den här då? Truck is not available in North America. No. För den här ska tydligen vara jättebra. Azov är tydligen grym. Men okej, okay, den går inte att köra i North America alltså. Annars hade jag haft råd med den. Okej, sad. Alltså av de bilar som finns att köpa, jag vet inte, det finns ju att köpa typ den här Pacific P12. Men den är ju inte, det är en heavy. Här är en offroad Paystar. Då är frågan, ska vi köpa en Paystar eller? 82 000 kostar den. Jag vet inte. För det är ju annars jag gör, det här är heavy duty. Den här är för sig offroad, men Paystar offroad. Är det värt då då? Det kommer vara vår första offroad. Eller en sån där ank. Det här är också en offroad alltså. Ska vi testa det då? Ska vi testa den första off? Annars är vi bara, det är ju annars gör att vi pimpar upp vår heavy duty Fleetstar. Men det är inte bättre att bara ha en riktig offroad? Den kostar 82 000. Det är inte jättemycket alltså. Så köpa en sån där. Paystar 50-70. Jag vet inte om den är bra eller inte. Nu köpte jag en sån där fan. Oh, ej, vad nice. Okej. Okay. Vi kan inte ändra motorn någonting. Gearbox balanced. Måste vi explore Michigan eller Alaska för att låsa upp. Suspension. Måste vi utforska Alaska, my god. Okej, däck då. De är dåliga i offroad. I mud. Jaha. Varför? De här är okej, average i mud. Varför är de dåliga? Vi köpte ju en offroad bil, alltså en dålig offroad. My brother. Okej, men de här är average i offroad då, i mud. Okej, testa de här då. Köp dem, 5000 spänn. Har vi, kan inte köpa dem? Eller? Vi måste nå rank 9, jag vet inte. Eller det går inte att... Jaha, jag vet inte, har vi köpt den? Okej, vi har inte köpt den och därför är det typ på preview. Okej, nu vet jag. Ta purchase and deploy. Nu har vi köpt den. Okej, nu blir vi av med typ alla våra pengar. Rest in peace. Kan vi customize? Ska vi pimpa upp den nu då? Okej, nu borde vi kunna pimpa upp den för nu... Okej, då fattar jag. Så man kan kolla allt sånt där innan man köper den så att man kan se att det är någonting för den själv. Här är olika vinschar. Är det någon av de här som är, jag tror de heter autonomous eller något, när de kunde göra även när bilen var avstängd. Vi har diff lock engageable, spare wheel, quick in the field repairs. Nej, jag vet inte, är det någonting vi behöver? Ja, nej, vi väntar med det. Jag vet inte vad vi behöver ha det alltså. Snorkelfilter, provides little to no increase in submersion depth. Okej, okay. Så att det hade varit nice om vi kan sätta på den här lilla snorkeln då, som inte gjorde så jättestor skillnad. Men sen kan vi smaka på en riktig snorkel, hade varit nice. Vi kan på med en kran, eller en, så vi kan bära log carrier, en loader crane, en flatbed for carrying cargo.
Ah, okej, okay, så då kan vi ha grejer på. Alltså medium logging frame. Maintenance frame. Alltså det här är så häftigt. Det finns så mycket weird saker. For carrying cargo. Jag vet inte. Jag vet inte om vi har gjort ett bra köp eller inte, mina vänner. Här är en saddle high, saddle low. Ska vi testa? Vad har vi nu? Nu har vi ingenting. Alltså. Så vi sätter på någon... En flatbed då. Den här flatbeden som hade på sidor här. Sideboard bed. Så vi sätter på den. 5000 spänn. Vi testar alltså. Vi testar. Och sen så visuals. Kan vi... Vi har inte låst upp så mycket mods än. Alltså jag antar att det kommer senare. Vi har triple horn dock. Okej, okay, låt oss. 300 spänn. Front bumper. Hinged. Okej, okay, 1000 spänn. Har någonting annat här. Cabin protector. 1000 lapp. Avgasrör. Flap cap. Rims. Okej. Okay. Och så färg. Ska vi måla om den då? Vi kör gul. Vi kör gul som bygger Bob alltså. Har vi någon Hawaii? Alltså det här är asnice. Jag gillar. Vi har kort. Golden leaf. Vi har en wunderbaum. Vi ska ha en wunderbaum alltså. Pine forest. Jag gillar det här jättemycket. Det är asnice. No road, no problem. I park where I want. Den. Exakt den. Och sen exterior stickers. Finns det någonting här som är soft då? Någonting som skriker. Som skriker oss. Offroad club. Only hard. Exakt. Det här är vårt liv alltså. Allt känns only hard. Mud up or shut up. Det är den här vi har. Nu jobbar vi alltså. Nu är vi hemma. Okej. Okay. Nu får vi se mina vänner. Jag vet inte. Vi har köpt en helt ny bil. Bort med handbromsen. Låt oss se ifall. Ifall den är nice. Ej, den är jättesnygg. Wow, vem hade kunnat tro att... Oj, vad den känns skön att köra. Den känns snabb också. Vem hade kunnat tro att jag skulle bara... Snyggtryck. Alltså det här, jag är så ovan vid sånt här, ni vet liksom. Nej, det här är... Det här är grejer. Alltså det här är grejer. Åka runt i... Ska vi testa trucken på... Ja, vi måste testa trucken där borta. Där vi åkte fast med bilarna förra avsnittet. Vi måste testa se hur den klarar sig där. Vi har en vinsch där bak. Men kan vi dra upp den här bilen då ifall vi tar oss dit? Kan vi dra upp den? Jag hoppas det alltså. Jag hoppas det. Är det någon som kommenterade också när vi sladdade förra avsnittet? Att det är när man kör med all-wheel drive tydligen på asfalten så är det mycket rätt att tappa kontroll av bilen. Så att jag vet inte... Ja, jag vet inte hur den här truckvärlden funkar alltså med truckar och sånt. Så att vi... Nu kör vi... Den här är engageable. Oj. Ja, den här är som man kan klicka i så att den driver på alla fyra liksom. Men vi... Ja, vi gör den nu då när vi ändå är på gegga. Okej, farming tools, deliver to the farm. Curtain side trailer. Det är någonting vi ska leverera till farmen, vi kan kolla upp det sen. Nu ska vi ta en höger här då. Oj, ingen såg där. Ingen såg där. Och sen så kör vi igenom farmen här. Kolla om vi kan ta oss ut på geggan. Oj, nej. Oj, det där var inget bra. Jag visste inte att den blev vevad, stackars bil. Okej, här har vi vårt, alltså den här bilen. Vi har försökt jaga den här mycket. Oh, wow, vad vi har försökt ta den här. Ska vi testa nu då? Okej, var inte kax igen. Oh my god. Oh my god. Nej! Nej! Låga växlar då. Kan jag... Rör vi oss? Ja, vi rör oss. Men... Alltså, vad är det här då? Det här är ju inte gegga. Det här är ju under jord... Alltså, det är ju Atlantis vi har kommit till. Men vi rör oss, helt ärligt. Ser ni att vi rör oss? Det går inte snabbt, men vi kommer fram, alltså. Kan vi... Oj! Oj, jag winchar! Pull winch! Oh my god! Oj, jag drar den! Är det så här man ska göra, eller? Turn on engine. Jag vet inte. Vad ska man göra med den här trucken? Jag kidnappar den i alla fall. Kan vi backa här? Kan vi backa vid någonting eller? Nej, ah, det är tvek alltså. Det är tvek. Vi backar. Ah, nej. Typ inte. Typ inte. Okej, okay, jag har en idé. Vi ska klara det här alltså. Jag har en idé. Den här taktiken alltså. Den här är oslagbar förhoppningsvis. Jag har hämtat hit vår big mama. Vår big Doris alltså. Vi ska se ifall vi kan vincha big Doris.
Och inte ut för djupt här bara. In i winch connected, eller hur? Nej, fel, vänta, release winch. Attacha den där på fronten. Okej, vi måste åka ut lite längre. Vi vill inte åka ut för långt bara. Här, attach winch där. Och sen sätt fast den där. Och sen så börjar vi backa. Och dra, och dra. Och ett, och två, och ett, och kom igen. Åh nej, vi sjunker. Eller? Okej. Okej, den här är... Alltså det här, vilket uppdrag. Alltså change truck. Här, byter jag, hoppa in i den nu. Och sen sitter den vinchen fortfarande kvar. Fast med vinch här, där. Och sen bort med handbromsen. Oh my god. Okej, vi kan dra den här en bit alltså. Okej, så trucken är inget problem. Vi behöver bara få upp vår nya alltså. Okej, vi bara... Åh, gud. Okej, då byter vi change truck igen till Flintstar. Och sen backar den här lite då. Och så i med vinch där. Och i med vinch där. Och så upp ur geggen, kompis. Ja, den åker upp. Eller? Den tippar. Alltså, jag håller full back nu. Det här är allt jag kan backa. Det är inte långt kvar. Alltså, vi kommer klara det här. Vi kommer klara. Jag behöver bara få upp den där. Kom igen. Kom igen. Okej. Jag tror det här går. Release winch. Släpp den där. Okej, nu sitter vi fast med den här. Men det är ingen fara. För vi har varenda truck i hela planeten är här med oss. Okej. Attach winch. Alltså, har ni... Nej. App. Kom med. Haka på. Okej, nu är det ett litet problem. Nu behöver vi bara få bort den där trucken där bakom som blockerar allt. Alltså, det här är så svårt. Okej. Hur blir vi av med den då? Ska vi bara slänga iväg det så här? Vänta. Vi får göra så här. Recover. Jag tror jag går. Okej. Skicka tillbaks den här. Recover. Ja, bort med den. Och sen leave garage. Starta upp här. Ställ den här borta. Okej, kolla. Har jag gjort taktik här eller? Och sen byt bort till vår bil här borta. Tillbaka till Paystar. Byt till... Varför kan... Så. Byt den. Okej. Och sen... Backa. Snälla. Oh my god. Du kan. Du kan. Brorsan, du kan. Har vi gjort det så har vi klarat det. Ja. Han ställer sig upp. Okej. Ta med bilen. Let's go. Jag tror vi har gjort det. I believe vi har gjort det alltså. Nej, vad nice. Vi som kämpade. Alltså det hade aldrig gått utan den här. Okej, vår nya bil är där min nya favorit alltså. Den vi kommer nog använda, alltså vi kommer nog behöva uppgradera upp en scout sen. Det kommer vi behöva göra. Men alltså den här bilen, vilket monster. Okej. Nu har vi lyckats rädda upp vår nya scout truck. Jag vet inte vad vi ska göra med den alltså, helt ärligt. Vi har räddat upp en downed scout truck. Vad gör man sen? Vad gör vi med den nu? Ska vi köra hem den eller är det... Jag tror det va? Nej, vad nice. Har vi fått en ny bil nu eller? Hur funkar det? Är det bara att köra hem den till garaget och sen vara glada eller vad... Jag vet inte. Hur funkar det i SnowRunner? Alltså såhär... Där är ändå någon annan människas bil som vi bara håller på att kidnappa här. Där är den då. Ja. Hoppas det löser sig. Det är asnice ändå. Okej. Så att den här nya bilen... Det som gör jättestor skillnad då är dels all-wheel drive behövs, absolut. Men sen också, den här är ju bra däck. Det är inte de bästa däcken, så att det kan ju bara bli bättre. Och vi kan ju höja vår suspension, vi kan hålla på med sånt. Men, för det är geggan. Alltså det är alltid geggan som vi har tokdött. Vi har liksom ingenting att säga till om när det kommer till geggan. Det tar bara slut och så är det så här, hopp, det var det liksom. Så att jag tror vi behöver hitta liksom och fixa bra däck som klarar av lera. Jag tror det är det som gäller verkligen. Här är någon trailer vi ska leverera till också. Kör hem vår nya scout här. Det stod bara scout truck, jag vet inte vad den heter. Får se när vi... Oj! Okej. Release winch. Vad gör vi nu? Change truck. Kan vi... Hur byter vi till den bakom oss? Det står ju fortfarande en downed scout truck här borta. Jag är inte helt säker. Alltså kan man...
Kan man trycka på det? Jag vet inte. Här borta är Downed Highway Truck. Okej, vad ska vi göra med nu när vi har kört den hit då? Är den release winch? Är den klar då eller? In the game codex. Kolla vad står det här då med trucks. Oh my god, nej. Jag läser. Det här uppdraget, okej. Nej. Det man måste göra är att man måste... Oh my lord. Okej. Det här är problem. Vi måste köra ut hit där trucken är. I det gula området där vi bärgar ifrån. Och acceptera uppdraget. Jag kidnappade ju bara trucken och körde iväg. Ja, vi kommer aldrig klara. Vi kommer aldrig komma ut hit alltså. Oh my brother. Okej, vi ska göra deliver to the farm. Curtain side trailer. Vi ska leverera... Vi måste ändå tillbaka till farmen, så låt oss göra det här på vägen. Vi kan inte sätta fast en... Eller kan vi sätta fast en trailer med det här släpet på? För nu har vi ju lass för att lassa, liksom. Kan vi ändå lassa, tror ni? Eller hur? Kan vi sätta fast? Jag vet inte. Attach trailer. Det verkar som det funkar. Eller? Japp, och det funkar. Så vi har fortfarande kvar en liten krok, så det funkar. All right, så att även fast vi har liksom cargo så är det ingen fara. Okej, nu är jag jätteorolig för nu har vi ju gjort det här. Nu har vi touchat vår trailer, vi kommer köra bort den hit och lämna där. Och sen så har vi också vår scouttruck som står där. Alltså vad händer med... Säg att vi går och accepterar uppdraget borta i... Säg att vi klarar oss ut i geggan och accepterar uppdraget där. Vad gör vi sen? Hur gör vi det sen liksom? För då... Jag vet inte vart bilen ska någonstans, den scout truck. Jag vet inte vart den ska, helt ärligt. Ja, det här blev knepigt, mina vänner. Det här blev väldigt, väldigt knepigt. Okej, börja med att leverera den här i alla fall då. Här ser vi någon krokgrej. Och så har vi en gul box. Så det är en sån här gul box vi behöver aktivera i... Så. 130 skär och 1000 spänn. Nice. Contract completed. Accept. Cargo management. Oj. Här kan jag lassa på en massa grejer. Medium platform, manual loading. Jag vet inte, ska vi lassa? Nej, det ska vi inte, vi ska inte lassa på det här. Och här är något annat gult mission. Det är massa mission som har poppat upp här. Nice. Okej, men då blir ju frågan här. Hur... För det vi behöver göra nu, vi behöver åka ut dit där trucken stod. Vi kommer aldrig klara oss ut dit. Ser ni gula boxen? Jag kan se den härifrån. Vi kommer aldrig klara oss ut dit, helt ärligt. Jag gasar bara. Jag gasar. Det är det bästa jag kan göra. Men vi kommer inte komma, alltså vi kommer inte komma ut dit. Nej, ni ser, vi stannar här liksom. Här tar det stopp. Och vi ska komma till den här gula boxen för att kunna starta uppdraget. Jag vet inte, alltså det, vi kunde få bilen. Jag kunde vincha bilen, hämta andra bilen och vincha in den. Men det här är för det där kommer vi klart inte förbi det, alltså. Det där tar vi tar oss inte ut dit. Ni ser. Vi åker en halv kilometer i timmen om ens det, alltså. Kolla på träplankarna bakom liksom. Det är den vi kan måtta med. Alltså vi rör oss knappt fram. Det är knappt vi rör oss fram. Oh my god. Oh my god, jag typ rör mig framåt. Oh my god. Ja. Ja då. Kom igen. Alltså jag har inte gett upp. Det är allt jag säger. Det här ni ser nu är vad jag har sett de senaste 5 minuterna. Men alltså, jag vet inte. Kolla. Ser ni? Jag rör inte kameran någonting nu. Kolla på planket där bakom. Alltså, vi rör oss framåt. Sakta men säkert. Väldigt sakta. Inte jättesäkert. Men vi rör oss framåt alltså. Så att, kom igen. Jag vet inte vems åker det här är dock. Men den har sett sina bästa dagar. Vi får se vad vi får för svar när vi accepterar uppdraget. Alltså, ifall vi ens tar oss dit. Jag tänkte att jag måste försöka svänga lite mer till höger för att vi ska ta oss dit. Oh my god. Oh my god. Kom igen. Oh my lord, det här är det mesta jag har rört mig på 10 minuter. Show task. Okej. Okay. 1000 spänn. We've got trucks wedged deep in sludge. Ja, men det är det jag kör alltså. You'll need a serious engine for this one, except. Okej, okay. Drowned scout truck activated. Show task. Start tracking. To the farm. Deliver truck to the farm. Aha. Okej, men det borde ni ju sagt till innan jag skjutsar hem den till garaget, alltså. Okej. Den står alltså... Här borta, eller hur? Det är här trucken står. Okej, så då får vi... Alltså, jag har bränt 120 liter bensin för att ta mig upp här, alltså.
Det är sjukt. Jag märkte dock att man kan sätta på difflocken funkar och aktivera med... Kan vi ta oss upp här till vänster på geggen? Det gick att få igång difflocken om man är på låga växlar, så att det är jättebra på den här bilen. Det är en väldigt bra bil. Jag tycker jättemycket om den. Det är bara... Oh my god, här kan vi köra. Det är bara att det är... Alltså det är hemskt gegga det här. Alltså det är otroligt svår gegga som vi har fastnat i och kört i här. Alltså jag har verkligen tagit mig ungefär typ 8 minuter och bara gegga mig igenom här. Alltså helt seriöst. Men jag har inte gett upp. Jag har sett till att vi ska klara det. Vi har klarat det. Nu ska vi bara ta och skjutsa hem bilen. Den står ju den parkerad vid garaget. Det är bara att den står parkerad i fel ställe, så att det här ska den gå att lösa. Men gud, kolla. Nu kör vi igenom... Oh my lord. Okej, kolla. Det här, vi fastnade ju hur hårt som helst där igår. Idag körde vi igenom utan problem alltså. Nej, det var nice. Okej, så vi bara se om vi kan ta oss fram genom skogen här. Vi borde nog... Eller ifall vi åker hem till garaget nu. Säg att vi gör så här. Vi har 112 liter soppa i trucken. Om vi recover... Får vi... Tread softly. Recover your vehicle 10 times or more. Truck is fully repaired. Då får vi full soppa. Och vi får reparera trucken, eller hur? Kolla, nu är det 240 liter. Det är jättefuskigt att åka tillbaka till butiken. Alltså, det är ju värt att göra det. Speciellt nu där vi ska hit också för att hämta trucken. Men ni fattar vad jag menar. Det är väldigt, väldigt användbart att åka till butiken. Alltså, är det. Men hallå, jag är lite orolig nu att inte vi kommer få den här bilen. Jag vet inte. Jag gjorde uppdrag för att vi skulle få attach winch. För att vi skulle få en truck. Men... Så här, helt ärligt, vi... Det han sa lämna tillbaks trucken utanför farmen. Jag har ju kört hem den till garaget för att jag vill ju pimpa upp den och modda om den och sätta på feta fälgar på den och flammor och grejer. Och här snackar man om vi ska lämna den till farmen. Jag är lite orolig över det alltså. Kom igen, kör fram här. Hoppas vi klarar oss genom geggan. Det här ser jättebra ut ju. Mina vänner, jag tror vi har en lyckad leverans alltså. Vi borde vara... Kom igen, sista biten. You have been promoted, nice. Okay, snyggt. Now that's kind of what we need around here. Those trucks wedged in deep and you got them out. Nice work. Except, tack så jättemycket. Ej, vad drömmigt ju. Wow, åh oh, nej. Åh, oh, jag sitter fast. Åh oh, nej. Ja. Oh. Kan vi... Kolla, ser ni skillnaden? Kolla, stänger av till flocken. Ser ni hur långsamt och segt det går? Så fort man sätter på den så bara tuggar den sig igenom. Jag älskar det här alltså. Älskar det. Den här trucken är jättebra. Vår nya truck är en... Det är en klar favorit alltså. Den här är grym. I like it very much. Mina vänner, världens tack för att ni kollar på dagens avsnitt. Vi i nästa avsnitt... jag tänker att vi ska kolla upp den med Fallen Powerline. Jag vill också ta utforska kartan. Det var asnice att bara bänka igenom och ta en massa watchtowers. Få det gjort så att vi kan se allt vi har på kartan. Sen också Drowned Highway Truck. Jag vet inte. Vi klarade Scout Truck nu. Jag tror vi har chans på Highway Truck. Jag vet inte hur den står dock. Den ser inte ut att stå lika dåligt. För geggan här har ju varit vårt största problem någonsin. Det var ju helt omöjligt att ta sig igenom alltså. Men det här ser inte ut som gegga. Allt som inte är gegga, det är vår kompis alltså. Mina vänner, världens tack för ett grymt avsnitt. Så kul. Känns som vi har kommit jättelångt nu med den nya trucken också. Alltså fattar ni vilken möjlighet det här är? Det är så nice. Så nice alltså. Tills nästa gång, ta hand om er. Ha en fett fin dag. Finns här, kör ni. Tja då.